så härligt att du har lagt ut din matta i ditt vardagsrum och vill träna ihop med mig. Vi kommer att börja med en liten stunds uppvärmning för att bli mjuk i lederna och få igång endorfinerna. Andas in. Andas ut. En till. Ett cirkelpass till dig. Det innebär att vi jobbar som cirklar, alltså 6 övningar. Vi jobbar 45 sekunder per övning. Emellan varje övning så vilar vi 15 sekunder. Vi kommer köra 3 varv. Men du behöver inte hålla koll på räkningen, för det lovar jag dig att jag gör. Med eller utan hantlar, du bestämmer. Kör vi. Ja, om det skakar lite här och balansen blir lite sådär. Det är helt okej faktiskt. Ja, 3, 2, 1. Åh, kom ner. Yes, you did it, I did it. Grymt bra jobbat. Nu kommer den här härliga belöningen. Vi ska sträcka ut kroppen. Få lite en mjuk, härlig känsla som vi ska bara tona ut i.